Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt så är det nummer ett, Borups Tindra. Ett Borups Tindra från springspår där bakifrån kommer sex Borodina, sju Kjörtampel. Fram med nummer fyra, Carolina Reaper. Fram utvändigt ett Borups Tindra. Markförlust har det varit för åtta, Livy Online. På väg ur den första svängen så är det nummer ett, Borups Tindra som leder. Fångar upp utvändigt om sig, fyra Carolina Reaper. I rygg på ledaren, tre Virginia Woolf. Följt av nummer nio, Stella Follow som är trea på innerspår. Andra utvändigt, sex Borodina, tredje utvändigt. Längden ner för sju, Kjörtampel. Där bakom sedan fem Maple Stream, 500 meter på en 17 blankt. För ledande ett, Borups Tindra som har dryga 1400 meter kvar till mål. Följt av utvändiga fyra, Carolina Reaper. Där bakom tre Virginia Woolf. Är det fem Mabel's Dream som tar sats här via tredje spår. Fem Mabel's Dream kommer snabbt här via tredje spår fram till ledande ett, Borups Tindra som börjar varvet här då för sin del. Gör det på kilometertiden igen 17,5. Det är full fart i andra spår på fem Maple Stream när vi har slutrundan kvar. Andra par utvändigt fyra Carolina Reaper, där innanför finns tre Virginia Woolf. Så ser det ut här strax ut på den sista bortre långsidan. Nerifrån kön så är det nummer 12 Gina Mera som börjar röra på sig. Stöter ut från fjärde par utvändigt, 7 Kjörtampel. Galopp för 10 Restless Heart ner i kön. Längre ner sedan i fjärde par utvändigt, 13 Luna Brodda innanför där, 11 Go All In. Men ute på långsidan så är det full fart på 7 Kjörtampel som kommer här via spåren. Vi kommer till 1500 meter på 16,3, då är det full fart i andra spår på 7 Kjörtampel. Som uppvaktar nummer ett, Borups Tindra här genom den sista svängen. Med där bakom i slagläge också 12 Gina Mera som är tvåa i andra. Ett, Borups Tindra försvarar sig alltjämt mot utvändiga 7 Kjörtampel. Där i andra spår 12 Gina Meras, när upploppet är kvar så är det nummer ett, Borups Tindra, 7 Kjörtampel. På utsidan så kommer Gina Meras i tredje, invändigt ett Borups Tindra som stretar emot. När 12 Gina Meras kommer upp på utsidan, här kommer 12 Gina Meras upp utvändigt om nummer ett, Borups Tindra. Det är 12 Gina Meras. Vi gratulerar till att börja med ägaren som säger vad om sin Gina Meras efter det här. Skönt säga. Det var efterlängtad seger. Det har strulat lite i de sista loppen, men idag fick hon väl visa att formen kanske sitter där och det känns jäkligt bra. Nästa uppgift blir ju Oaks-kvalen nu och det var väl det här kvittot vi önskade idag. Härligt. Lycka till där framöver och grattis till det här. Ja, tusen tack. Johan Untersteiner med Gina Meras då, som gjorde femte starten i din regi. Du ska få stå på den här sidan. Gratulerar. Tack så mycket. Vad tycker du att hon har visat dig under den här tiden hon har varit hos dig? Jag tycker hon är en jättefin häst, verkligen. Och jag tycker hon har visat att det finns mycket kapacitet inombords. Vi har fortsatt en del att finslipa på. Hon är väldigt stor och lite ranglig fortfarande och springer på halvfart. Va? Men ja, jag tror hon kommer hela tiden och nu får vi prova också med henne och se hur hon räcker till där. Jag tror kanske först och främst att det är en häst vi kan vara med i stora loppen här nästa år. För att hon behöver nog inte till innan hon är som bäst. Va? Men en fin häst med bra potential. Och helgen fortsätter fint för dig också. Ja, det är skoj. Nu har vi ett lopp alla tre dagarna här så att det är skönt att det flyttar på. Senaste nytt om Rufy? Ja, vi ska värma efter åttonde här så att allting verkar bra med förberedelserna så att det ska bli spännande att köra derbyt i år igen. Lycka till. Tack så mycket. Och grattis säger vi till Johan Untersteiner, alltså tränare och kusk till Gina Meras.